Flyttar vi oss i studion till Thomas Skoglund som är privat eller personlig tränare och idag tar gymmet hem eller helt enkelt struntar att ta oss till gymmet och bara tränar hemma med oss. Vi säger god morgon till Thomas. God morgon. Du, det här med träning hemma i mån av jag börjar göra mig redo redan. Bra, Soraya. Vad säger du om det? Jag tycker träning är för alla. Och oavsett om det är så att du inte tränar för att du har ont om tid eller för att du inte tycker om trånga gym eller som vi nyss hörde med vädret, pollenfyllda löpspår, så ska du fortfarande kunna få ut en bra träning. Och det kan man med hemmaträning. Mm. Så länge man vet vad man ska göra. Hur vanlig är den hemmaträningen idag? För ovanlig, ska jag säga. Eller hur? Alltså någonstans så målar vi väldigt många gånger in och säger att vi kräver väldigt avancerade och flashiga maskiner för att kunna träna på ett bra sätt. Och det är intressant givetvis. Vi kan ju hur mycket som helst träna hemma. Träning. Och det är väldigt bra, för det är ju lätt att få en ursäkt att jag orkar inte. Exakt, och det är det många gånger folk söker sig också. Ja. Så då har jag tagit hit min kompis Soraya här då, som är exempel när vi ska ta de där hemmaträningsgrejerna som inte behöver någon utrustning. Nej, va? Ingen utrustning alls, bara kroppen. Bra, ja. Träningskläder. Exakt. Ja. Perfekt. Kanske inte bästa, men ja. Thomas, vad ska jag göra då? Vi kommer börja med att göra. Vi kommer köra. För det ska man ändå tänka på när man kör träning hemma. Alltså när vi inte har tillgång till de här stora, häftiga maskinerna så vill vi jobba med ganska stora och centrala rörelsemönster. Påverka kroppen på stora sätt helt enkelt. Okay. Så det du kommer börja göra är att göra knäböj. Kommer ut med fötterna i höftbred position. Mm. Spänner magen. Yeah. Bröstar upp dig. Sen kommer så långt ner du kan. Pressar upp. Så fort knäna är sträckta så går du ner igen. Och sen tänker du på andningen och kommer upp med din hållning. Precis så där. Och så försöker du komma ner så långt du kan i botten. Använder kraften från hälarna och pressa bakåt. Ska vi 20 stycken sådana här? Oj, aha. Hur många har jag gjort nu då? 7. Bra, rätar upp kroppen lite mer. Det är lugnt så här. Sen vi har nyheter vid 9 så du kan pusta. Eller hur? Ja. När man lägger upp ett sånt här hemmapass, nu visar du några grejer här och jag måste säga att jag kommer inte behöva göra alla grejer. Nej. För att det kommer vi inte hinna med. Nej, men vi säger 20 där. Hur lägger du upp ett set hemma då? Det som kommer vara då, det är att man bygger på kontraster till stor del. Det vill säga att kroppen inte ska vänja sig vid att vi gör en sak, vilar ju samma sak igen, utan ganska tvära kast. Nu snart kommer vi alldeles strax bryta det här att det kommer gå ner på marken, armhävningar istället, så att kroppen aldrig vänjer sig vid någonting av det vi gör. På tå då, eller? Helst på tå. Du ska alltid börja på tå. Blir det för tufft så har vi alltid knäna att backa tillbaks till. Där har jag tänkt på, hur ska jag hålla händerna när jag ska göra det här? Strax bredare än dina axlar. Och det många missar här också, precis, det är att spänna magen. Ja. Så att jättemycket för bröstet, axlarna, armarna och bålen. Och hur långt ner nu då? Sänker ner hela vägen, så långt du kan. Och pressar. Där, bra. 20 stycken, va? 15 på den här. 15. Jag faller inte det. Fortsätter, gör 2 till med andningen, sen kommer knäna ner i backen. Bra. Oh, jag sänker ner knäna så gör vi 3 stycken till. En. Bra. Andning hela tiden. Så skönt att du kör hårt, Soraya. Nästa grej. Bryta styrkemomenten, koppla på flås istället. Flås för förbränning. Här var flås nog, tycker jag, men okej. Bredda ut fötterna. Ska vi göra något som kallas för sumo-pop. Samma sak som du började med, det vill säga knäböjen, fast att vi lägger till explosivitet i botten istället. Så att spänner bålen, kommer ner i marken. Här hittar du kraften. Här rekryterar du styrka. Trycker upp. Dit. Bra. Precis det. Mjuka knän vid landningen. Djupa andetag hela tiden. Får jag gissa? 20 repetitioner. 20 repetitioner, tack. Okej. Okay. Och ett sånt här sätt, 20 gånger, hur många olika övningar? 4 stycken övningar. Sen är tanken, ska man säga det här också, att nästa varv som påbörjas, då har vi 15 repetitioner istället. Så vi trappar och stegrar det för att kroppen inte ska vänja sig. Samma, ja. Exakt, exakt. Just det, nu visade du de här 3, men det var... Det är en övning till, alltså. Vilken är det om ni bara visar den? Kvar? Okay. Utfallsteg. Just det. Smalare position på fötterna. Samma sak. Bål, rumpa, lår. Ja. Därifrån kliver fram och trycker tillbaka. Jobba kvar med samma ben hela tiden. Aha. Just för att påvisa om det finns någon muskulär differens mellan höger och vänster. Så här alltså. Precis. Många gånger är vi starkare och svagare på de olika sidorna. Just det. Och den balansen vill vi kunna hitta och skapa bättre. Oj, det var inte så lätt. Du fortsätter där, Soraya, så summerar vi det här första sättet. För den som är nybörjare. Ja. Var det 3 vänder, sa du? 3 vänder av det här. Ja. Och det som också är viktigt är att man börjar där man själv står, givetvis. Det får ta hur lång tid det vill. Det ska funka för kroppen, ingenting ska göra ont. Nej, det är ju jobbigt alltså. Men fortsätt du där så kommer vi tillbaka sen. Jättekul, bra jobbat. Tack, träningar.
Äta måste man göra efter träning och jag är hungrig nu. Mina svettningar har precis typ lagt sig efter att Thomas körde hårt med mig. Det här med att träna hemma pratar vi om idag. Välkommen tillbaka. Tack, snälla. Du plågade mig där med några övningar. Vad var det? Jag började med utfall. Nej, knäböj, armhävningar, sumo-upphopp och utfall. Just det. Och då var det man skulle köra tre varv och så 20 reps precis. På varje. Exakt. Och då får man upp flåset, vill jag lova. Bra. Och man kanske är lite sådär mellantränad. Men Peter Gide är ju så fantastiskt vältränad, va? Så då kanske man måste steppa upp den om man vill köra ännu tuffare. Och det många tyvärr tar lite fel på när det kommer till hemmaträning, det är liksom att det inte är tillräckligt jobbigt, anser många. Och det är såklart helt fel. Det handlar väldigt mycket om det att man då ökar på intensitetsnivån eller använder ännu större och mer komplexa övningar så kroppen verkligen får tänka till och jobba ordentligt. Och att man pushar sig själv, tänker jag. För det är självklart. Det man får i pushen på gymmet. Liksom. Vi visar lite övningar du och jag som man kan göra hemma. Då. Men också prata gärna om det här med den mentala biten, att pusha sig när man står vid en stol hemma. Jag tycker det är svårare än när man är i gymmiljö. Ja. Så det kan ni få göra. Men vad ska jag göra? Det första vi ska göra är något som kallas för pistol squat. Det vill säga enbens knäböj. Så att foten direkt under kroppen istället. Samma sak här. Spänner bålen fram med andra benet. Hittar rörelsen ner. Pressar upp. Och precis, gör så här också. Håll i en stol, en person eller vad som. Kommer ner hela vägen. Pressar upp hela vägen. Så att dit lite djupare och pressar upp. Man får börja någonstans, eller hur? Ja, absolut. Det är så. Bra, Peter! Det är ju skitjobbigt. Var det 20 här också? 10 stycken per ben. Och samma sak här som vi gjorde med utfallen. Det vill säga att man jobbar klart den ena sidan före man går på den andra. Just det. Har man ett bättre ben än den andra, va? Ofta är det så. Och har man inga ledband i vänster fot så är den här rätt så kör, eller hur? Ja, det blir en stök. Men som sagt, man får ta hjälp lite då med balansen. Man får ta hjälp, man ska hålla i sig och man ska hitta en balans. Men den är ju bra. Alltså. Jättemycket för bålen också. Bra, nästa då? Nästa sak, burpees, någonting för crossfit-älskarna. Också primärt för flåset, men koppla på hela kroppens olika muskeldelar egentligen. Så att från stående läge, händerna ner i golvet, hoppar ut, bröstkorg och lår i marken. Upp och sen och upp. Ja. Den är ju jätterolig. Kör nu, Peter. Den är skoj. Hur många sådana ska man göra? Samma sak här. Oj, nu flyger 10 stycken. All världens väg här. Du får stoppa den i fickan då. Maskning. Precis. Han bara kör. Han kör. Ja, det är bra. Okej. Hur många sådana då? 10? 10 stycken även där. Ja, bra, Peter. Som sagt, får igång flåset ganska ordentligt. Avslutningsvis, en stol, ett soffbord, en fåtölj, var det nu än må vara. Som vi sätter händerna mot, sträcker ut benen, kommer ner och pressar upp. Isolerande styrka, jättemycket mjölksyra. För det är många av oss kallar för det här gäddhänget. Ja. Ner och pressar upp. Just det, och då behöver man bara en stol. Det har ju, det kan man ju förutsätta att de flesta har hemma. Men den här tar bara på själva på triceps, eller? Triceps kopplas in primärt, sen får du såklart också med axlarna, bålen och att du sitter med anspänning i hela kroppen. Och precis som du gör där, kommer ihop med armbågarna, pressar upp. Det här var jobbigt, det var kämpigt. Hur ska man pusha sig då när man är själv hemma till exempel? Just. Det som man alltid ska tänka på såklart är att man försöker hitta saker som faktiskt är ganska roliga men som också ger resultat. Men så att man ser det. Så att man ser och att man får ett ganska snabbt gensvar på det vi gör. Det ska vara en motivationshöjare. Sen finns det vissa övningar som kommer vara jobbigare än andra beroende på vart vi är starkare och vart vi är svagare. Men jag tror det viktiga är att man är ganska allsidig i det ändå. För att får man framförallt ett ganska snabbt resultat, då blir man krokat på att vilja fortsätta det. Med det. För det finns träning som funkar för alla. Verkligen. Tack snälla Thomas, det var jättekul. Ni var jätteduktiga. Ja, vad roligt. Vad ska du göra mitt på den här? Får man verkligen koncentrera sig på. Så. Grymma. Tack snälla Thomas.